Köra en av de första låtarna som vi skrev. Det är en låt som handlar lite om ungefär vad vi gör och sådär. Låten heter We Play Punk Rock. So I'm gonna go to the
en gång var det på en spelning. Det var så här musik direkt och vi åkte ut och sa att vi inte skulle döma beroende på musikgenre. Men det gjorde de, för det var bara mainstreamband som kom vidare. Så efter det så gjorde vi en låt som heter Fuck Mainstream. Den går ungefär så här. We'll be right back.
Nästa låt vi ska köra är en låt med ett jävla röj. Låten heter Öj.